Boda och den alternativa Boda-stämman som är idag. Och också det som vi kallar för jubileumskonsert. Ni kanske funderar varför vi börjar i Boda med en orsapolska. Men det som vi har hållit på med i 40 år är måndagkvällar på Boda Gammelgård. Och det började 1981. Och det första program som jag bjöd in till den 15 juni 1981 var Erik Moreus med spelmän från Orsa. Och jag tror att det var Olle var med och Per-Erik var med och kanske var kusinen Anders Jakobsson med. Jag är inte riktigt säker för det stod Orsa spelmän och jag vet inte vilka med, men det var ungefär de tror jag. Och därför så tycker jag att det passar jättebra att spela Orsa i början nu. Sen är det också så att Boda och Orsa spelmanslag har haft ett långt samarbete vad gäller spelning och dans speciellt. Första helgen i varje månad under kanske någonstans mellan 30 och 40 år har vi haft dans i Ovanmyras bystuga på fredagen och sen har det varit dans på hembygdsgården i Orsa på lördagen. Och det där har pågått under en väldigt lång period. Jag vill att ni funderar lite också på hur ni förhåller er till varandra en sån här dag. Det är därför vi har en alternativ bolagsstämma, det vill säga att vi är mitt inne i en pandemi. På något sätt kanske i slutet, men vi ska vara lite försiktiga med varandra och hålla avstånd och sådär. Och med respekt för att det är något som är på riktigt och som kan vara farligt. Så vi har valt den här konserten att den har ingen paus. Och det är inte för att ni måste sitta still hela tiden. Ni kan smyga ut och gå och fika och så. Men gör inte det samtidigt allihop så det blir kö. Utan försök att använda lite sunt förnuft och fundera på så att ni går när det passar bra. Då ska vi fortsätta med några låtar till. Tack så mycket. Ja, vi började alltså med en polska ifrån Orsa som vi kallar för Vallåtspolskan. Och vi har den efter Jösse Anders. Och det är enkelt för en Orsa-spelman och om man inte kommer ihåg vilken låt den är efter så är det bara att säga Jösse Anders. För vi har alla låtar efter Jösse. Det var bra, enkelt. Ja, men nästa bit, det blir en vals. Och den har vi efter en annan storspelman som heter Blecko Anders. Inte för Jösse alltså. Också. Det tar man till om man är osäker. Ska vi sluta med först? Nej. Thank you.
Tack så mycket. Vi håller oss kvar i Orsa en liten stund till, så blir det en polska faktiskt som inte heller är efter Jössa. Den är ju efter Bergman. En väldigt typisk fin Orsa-polska. Nu ska vi spela en boda igen. En boda som vi brukar säga boda brudmarsch. En marsch som jag faktiskt gifte mig till. Den tar vi nu. Thank you.
Tack så mycket. Då tar vi en sista låt tillsammans här. Och då kör vi en Binsjöpolska som vi kallar för Polska av Pekkos Olle. Ja, hej på er. Jag tog en lite lägre mick. Hoppas det var okej med parkbröderna. Ja, det är ju fantastiskt att få stå och spela så här. Det har inte hänt sen, i mitt fall, 11 mars 2020. Så det är inte utan att man är lite darr på manschetten, om jag ska vara ärlig. Det känns stort och jag är oerhört lycklig av att få titta ut på alla er. Jag känner mig tacksam att vi är ändå här i livet just nu. Vi ska ta och fortsätta den här kvällen med lite underbar folkmusik. Välkomna upp på scenen. Här kommer de ju, Boda Mollkapell. Knapp Karin, knapp Britta, knapp Britta, Kristina, Lars, Jon och knapp Maja. Varsågod. Vi ska spela två Boda polskor och då får jag citera Olle Moreus. För här i Boda brukar vi säga att vet vi inte var polskan kommer ifrån, så säger vi att det är efter Chedur Hedin. Och det är just det vi ska spela nu, en polska efter Chedur Hedin, som vi precis har hittat på ett gammalt kassettband som vi tycker är bra. Och den andra polskan, det, där är texten: dansa mamma, här får du följ bar du får, vackert mamma. Och det är efter Fräs-Erik. Thank you.
Ja, Boda Mollkapell. Jag tycker de är värda en applåd till, ja. Man ska alltid applådera till artisterna av scenen. Det blir så lätt kallt om ryggen annars, brukar de säga. Nu ska ni få träffa en informationschef på ett multinationellt företag och attackdykare samt IBM-tekniker. En legend som jag har känt i hela mitt liv faktiskt. Här kommer han, Johnny Soling! Hela 10 minuter på mig att göra er övertygad om att jag har ägt en fiol i några år. Jag ska börja med att spela en bingelåt som är alltså en sån där som man spelar när folk häller upp saker i glas. Vad kallas det? Ja, skänklåt. Här kommer den. Hittar ni något glas? Eller ska jag spela en gång till? Jag ska fortsätta med en Orsa-polska, hade jag tänkt. Så jag lyssnade noga på vad det här Orsa-gänget spelade innan. Så att jag inte skulle göra någon kopia på dem. De tog inte den som jag har tänkt. Nu kommer den. Thank you.
att jag hinner en låt till. Tror ni det? Då hinner jag en låt till. Jo, just det. Jag fyllde år här ganska nyligen och därför ska jag spela en låt ifrån Bingsjö då, som heter Min levnadsafton. Och det blir det sista. Johnny Soling, ja. Vi går vidare här i programmet. Det blir några killar från bygden. Lite, inte just här kanske. Någon kanske är från. Men de är lite spritt från olika ställen i Rättvik. Det är Anders Bjärnulf, Lars Gunnar Björklund och Stig Ivars. De hade ingen namn på den här trion. Och då var det ju Stig Ivars, naturligtvis. Här kommer de. Härligt att se er allihopa. Vilken kväll. Fantastiskt. Vi ska spela en gånglåt som en spelman från Gärdebyn som heter Per Olskummen har gjort, som kallas för Skogsstigen. Och den har vi lärt oss utav Stig då. Stig Ivars, som ni kände sedan tidigare. När den här låten blev känd för några år sedan, så, för den fanns bara på noter, och när den liksom blev allmänt spelad så var det flera spelmän i Rättvik, ingen nämligen glömt, som sa att fan, vi byter ut Järvelåten mot den här. Den här är mycket bättre.
Tack, tack ska ni ha. Skogsstigen, kom ihåg det. Det är låten för dagen. Nu ska vi spela en låt som jag har gjort, en vals som jag tillägnar Perssons, som jag gjorde i höstas. Som inte heter någonting. Ja, för er som har tittat på programmet så står det att det ska komma två tjejer som heter Åsa och spela just nu. Åsa Sundstedt och Åsa Arvidsson. Men Åsa Sundstedt har fått lite förhinder. Arvidsson, hon har fixat upp det här ändå. Tagit med sig en morakille som spelar älvdalslåtar som jobbar på Orsa kommun. Han heter Jocke Larsson. Jag ska också säga att Åsa är också Orsa kommuns kulturpristagare.
i år. Så en extra stor applåd för Åsa Arvidsson och Jocke Larsson. Då tänkte vi börja med en... Vi fortsätter på temat vals här. För vi ska börja med en låt som vi har samsats i när vi träffades. Jag är ju inte alls från Dalarna utan från Östergötland. Och då ska vi ta en låt som vi har lärt oss lite på olika håll. Jag har den efter Kalle Julabo som spelade in den på Sonora 1937. Och Jocke vet jag inte... Han har lärt sig den i Hälsingland, säger han. Och det går ju att hitta bra låtar i andra landskap än Dalarna. Och den här är från Hälsingland. Det är Svartbergstrollen av Jon-Erik Hall. Thank you.
Ja, och nu bor ju inte jag i Östergötland längre, utan jag har ju blivit orsing, och då har jag ju förstås fått vara tvungen att lära mig i alla fall en orsalåt. Och vi fortsätter med en vals, även den i G-moll. Och den har vi efter Jössa Anders. Den handlar också om troll. Nu är det trollduetten. Gumman troll på ena berget och gubben troll på andra berget. Så ni får se. Höra hur melodin växlar. Så kan ni gissa vem som är gubben och gumma. Ja, fantastiskt att se publik och människor och
umgås faktiskt. Det är vi inte bortskämda med. Det känns underbart. Vi ska fortsätta programmet och då kommer tre tjejer, tre traditionsbärare från Västmanland och norra Uppland. Det är Josefina Paulsson, Karina Nordmansson och Jeanette Evansson. Välkomna upp på scen. Jeanette kommer sen. Ja, vi spar Jeanette till lite senare. Så bygger vi på. Nu börjar jag, Karina och Josefina och spelar lite låtar ifrån Salatrakten. 1738 så föddes det en man, Lars Larsson, eller han var väl liten då när han föddes, i Hettskär, som ligger längs med Tärnarakan. Om man åker från Sala mot Enköping, har ni gjort det? Ja, till vänster där så ligger en liten by. Och där föddes han då, 1738. Så gifte han sig borta i Kumlasocken, liksom nästgårds, och bodde då på Åkersbo gård. Och tecknade ner polonäser och menuetter. Och vi ska ta ett par av de här poloneserna. Thank you.
Ja, men tack ska ni ha. Jag ska bara säga att jag värdesätter verkligen den här gammelgården och de program som har varit här genom åren. Första gången jag var här, det var 1973. Min syster, 12 år äldre, drog med mig och mamma och pappa till Musikvisiljan. Hyrde en liten stuga i Backa. Och på en av vardagarna så var vi här. Vi var även på spelmansstämma på fredag. Men en av vardagarna så var det ett program med inbjudna gäster från Färöarna. Som dansade här ute. Så började det regna. Det var mycket, mycket damer och herrar. Så började det regna. Och de blev så krulliga i håret, kommer jag ihåg. Så vi fick lov att gå in. Men då fick man vara med och dansa där. Och ja, nu har Jeanette kommit upp på scenen. I have news for you. Jag ska spela en låt själv. Ja! Nej, men det är så här att det fanns tid i programmet, så tyckte Gunnar, spela en låt själv. Så då är det bara att lida, så att jag gör det. Så ni får ta lite paus. Jättebra. Och då blev det så lite hastigt på här, men jag tror att det blir en skänklåt efter min lärare Anton Järnberg. Den kallas för Grovt och grant, och det är en av mina favoritlåtar. Det kanske kommer lite polska efter, jag vet inte. Vi får se. Thank you.
Det var ju det där vi ville hela tiden, att hon skulle spela själva. Så det är fantastiskt. Vilka toner, va? Men nu kommer vi med flera olika toner. Vi ska försöka få ihop oss till idag. Vi spelar ju också tillsammans i en grupp som heter Spelstinor. Som har sitt ursprung i ett projekt som var för 25 år sedan sådär. Där jag var involverad och Marie och Åsa från Torsåker, där spelkvinnan Anna-Kajsa Nordman bodde. Föddes 1820, så hon hade ju 100-årsjubileum, eller 200-årsjubileum, förra året. Ja, är vi klara ungefär? Då ska vi ta en låt efter henne som vi kallar för Vever. Men den står upptecknad av hennes son som då från Hälsingland. Och ska jag säga på en gång vad det sista är. Den här har vi lärt oss av Jeanette. Så den är special. En marsch efter Uggla. Hedesunda. Förlåt. LG. Och vad roligt.
Och Stin, titta. Ja. Har ni varit på kurs, låtkurs här i Boda? Nej? Nej men och du! Åh herregud! Det var roligt. Och du! Det känns som jag har varit instängd i länge i någon grotta. Har ni det också eller? Ja. Åh. Vad trevligt att vi fick komma ut. Nu ska vi ta en gånglåt. Fantastiskt. Vi går rast vidare. Nästa programpunkt. Vi har folk från runt om i landet som sig bör under den här stämmoveckan. Och nu vill jag presentera en spelman från Värmland. Alla känner ni igen honom. Hallingmästaren bland annat. Mats Berglund. Och bra presentation. Ja, fantastiskt. Jag tror det var 1978 som jag var här första gången på spelmansstämmen. Sen har jag varit här ganska många gånger och slåss med mygg och knutt. Men idag var det ganska lagom med mygg, tror jag. Eller? Ja. Ja, Halling ska det bli, men jag tänkte börja med att spela i Jössherspolska, för det är det som ligger liksom närmast. Det är där i Jösse härad i Västervärmland längs med
norska gränsen. Det är där som jag växte upp och började tidigt intressera mig för den lokala musiken där. Och Einar Øvregård dök upp och blev en stor inspirationskälla både vad gäller låtar, repertoar och tankar och idéer om hur det äldre spelet en gång har klingat i de här gränsbygderna. En tretakt som var väldigt varierad och svår att definiera. Och därför så tänker jag inte definiera den utan bara spela, så får ni tro vad ni vill. Det får även sålmärkesdjuren göra. Jag tänkte ta och spela en uppteckning efter en spelman som heter Olof Andersson ifrån Eda Hulteberg. Och 1898 blev han upptecknad då av Einar Øvregård, och han deltog också på spelmanstävling i Arvika 1908 och deltog där i klassen för gehörspelmän. Det var liksom ungdomsklass och det var notspelmän och det var gehörspelmän. Jag skulle kunna tänka mig att den där klassen som han spelade var väldigt intressant, för att det var nog där det gamla spelet fanns. Det blir en gödselspåske efter Olof Andersson. Det hör väl kanske till gott skick att spela en dallåt också då, när den är i Dalarna. Och det finns ju många bygder, gränsbygder mot Värmland som där spelmännen vandrar fritt, laglöst och byter låtar och erfarenheter. En av de där spelmännen var ju Gammelspaken i Särna. För ett par år sedan så gjorde jag en masteravhandling om just gamla fonografinspelningar och lyssnade ganska mycket på just Gammelspaken. Och han spelade väldigt mycket ihop med en Trysilspelman som heter Johan Ersjö ifrån Flendalen i Trysil. Och de spelade mycket ihop på bröllop och gästabud både på norska sida och på svenska sida. Och jag ska spela en polska som finns spridd ganska brett över gränsen, bygderna från Härjedalen och ner och även långt in i Telemark, som där är mest känd som Harslebusken, men den finns också som polska i Särna. Thank you.
Jag tänkte ta en låt, en polska från norske sidan och lite söder om Särna ner mot Gravberge. En spelman som heter Adolf Halldammen som var elev till en värmlands spelman från Norra Finnskoga som heter Jon Andersson, fel Jon. Och han finns inspelad den här Adolf Halldammen. Han hade en egenhet, han sjöng, trallade oftast när han spelade till fjol. Det ska inte gå riktigt så långt, det får väl bli nästa gång. Han sjöng också visor, melodier av olika karaktär, både supvisor och skillingtryck och ackompanjerade sig på fjol. Då. Lite spännande. Han hade en också speciell rytmik och jag ska spela en polska. En polsdans som han sa. Så det finns också en text till den, men den ska vi nog inte ta nu, utan det får vi vänta med. Men i alla fall, det är en fantastiskt fin, enkel, liten polsdansmelodi.
Ja, vi pratade lite grann om Halling, så jag tänkte ta avsluta med lite Hallingmusik. Och då är det ju så att det är ju fritt fram om det är någon som vill prova att dansa lite. Så det, bara, det finns gott om plats här och dansa lite Halling. Det var ju dansa ganska mycket Halling på svensk sida faktiskt. Det är liksom inte norsk, det ska inte ta på sig att det är bara det. Utan gränsbygder och dansa Halling i gammal tid. Och anledningen till att jag har spelat ganska mycket till Halling, det var att jag tidigt lärde känna och träffa en god Hallingdansare som heter Martin Myhr uppe i Trysil. Och jag fick spela för honom, och det är det bästa sättet att lära sig att spela dansmusik, det är att spela till dans. Och som sagt var, det blir väl ingen, ja det kanske blir dans med säkerhetsavstånd. Halling är ju bra på det här viset. Liksom. Om man har 2 meter så kan den dansa. Det är bara upp och göra rundkast. Varsågod. En ny grej här. Kommer Jogga Ernlund och Kalle Morius upp. Och så kommer Bosse Pettersson från Musiksiljans vänförening upp. Och nu ska det delas ut stipendium. Här kommer Bosse. Ja, musikvänner. Musiksiljans vänförening har under många år delat ut stipendier till lovande unga musiker ifrån Mora, Rättvik och Leksand. Det här har gjorts under 25 år, så ikväll är det 25:e gången de här ungdomsstipendierna delas ut. Och vi gör det därför att vi måste slå vakt om och se till att vi också i framtiden
har levande musikliv vid Siljan. Och utan musiker som utbildar sig och utvecklar sig får vi inte det. Så det är en viktig uppgift för vänföreningen. Och särskilt viktigt är det ju de här dagarna naturligtvis. När det har varit svårt för ungdomarna att kunna spela i skolan. Det har varit svårt för ungdomarna att vara med och spela i spelmanslag, i orkestrar, skolorkestrar och annat under de här pandemin. Och nu behöver de mer stöd än någonsin för att komma igång igen och komma tillbaka till musiken så att de inte försvinner ut i något annat intresse. Och det är en viktig uppgift för oss alla. Jag heter alltså Bo Pettersson, är ordförande i vänföreningen. Och jag vill börja med att tacka Boda hembygdsföreningen för att vi får vara här och dela ut våra stipendier ikväll. Boda har ju alltid varit en viktig del i Musikens Siljan genom alla år. Vänföreningen fortsätter att stödja den här verksamheten via vänföreningen sen Musikens Siljans festivalorganisation har lagt ner. Vi har 3 stycken stipendiater ikväll. 2 finns på plats. Lova Kalin ifrån Boda kyrkby, alldeles intill här. Hon kan inte komma hit ikväll. Hon är ute och jobbar på ett avlägset ställe i landet. Sommarjobb. Men hon kommer att få sitt stipendium så småningom. Hon utbildar sig idag till jazzsaxofon och klassisk sång på Musikkonservatoriet i Falun. Och hon siktar på med musiklärare och det är ju precis vad vi behöver för att få ungdomar att ägna sig åt musik. Assa Rönningen Snarf från Leksand finns här. Och han spelar bas och har spelat i Leksands musikskola och dess orkester. Och han studerar nu på Rytmus musikgymnasium i Borlänge. Den 3:e stipendiaten ifrån oss är Lukas Mattsson Jos från Mora. Hon spelar fiol och trummor i såväl storband, orkester som spelmanslag. Så han är mångsidig. Dessutom hinner han både skriva och producera egen musik. Hon studerar också på Rytmus i Borlänge. Assar och Lukas, välkomna upp och ta emot er stipendium på 5000 kronor plus diplom. Fastnar pappret ner. Vi börjar med Assar som står längst bort här. Ett diplom plus ett stipendium. Och han vet redan vad ska använda dem till. Han har sagt. Varsågod, lycka till i fortsättningen. Och så har vi Lukas Mattsson Jus från Mora. Och vi hoppas att du kommer att fortsätta, det har du sagt att du ska göra. Ja. Och det blir spännande att följa dig i framtiden. Ja. Lycka till med ditt musicerande. Varsågod. Ja, jag ska spela en låt som heter Brudmarsch efter Tepp Erik. Ja. Thank you.
5 sekunder, mina damer och herrar. Jag ska justera volym för att det ska höras. Hör alla? Ja. Då tar jag lite till. Så ja. Vill du säga någonting så gör du den här. Ja. Jo. Hallå mina damer och herrar och allt däremellan. Jag heter Assa Rönningen. Jag är från en liten by i närheten av Sågmyra som heter Hackmora. Jag ska spela bas. Ett tag till åtminstone. Idag. Och lite till. Jag ska spela en låt från som kommer skilja sig lite från det väldigt vackra och folkliga mönster vi följt hittills. För jag kommer spela Sir Duke of Stevie Wonder. Själv. Ska se här. Ja, tack Azar. Hörrni, ja, vi ska plocka upp några fyraåringar här, jag tänkt. Alltså, de är inte fyra år gamla, utan som grupp är de fyra år. Det är alltså ett gäng. Isak Hedtjärn, Jonas Liljeberg, William Brobander och Anton Jonsson. Svenska Folkjazzkvartetten. Varsågoda!
Hallå Boda! Tack så mycket! Tack och förlåt! Vi är Svenska Folkjazzkvartetten. Anton Jonsson på trummor, eller hur? Yay! Du står med nu? Ja. Nu tänkte vi lugna det en aning. Men det ni hörde var två systerpolskor från Orsa som vi slog ihop till en. Och vi stannar kvar i Orsa och spelar en känd melodi som kallas för Lorikan. Tack så mycket. Wilhelm Bromander, kontrabas.
Jonas Liljeberg. Willem Bromander. Anton Jonsson. Isak Hertzjärn. Svenska Folkjazzkvartetten. Vi har Instagram, vi har Facebook. Följ oss där. Välkommen. Tack så mycket. Vi älskar er. Vi älskar er också. Hörrni, vi ska tillbaks i det lite det lilla formatet igen. Nu ska vi förflytta oss till och få höra lite Västerdals musik. Och det blir Anders här, Almlöv, som kommer upp en stor applåd till han. Skulle egentligen haft sin farbror med sig också. Vad hände? Ja, han får och fiskar. Typiskt Kalle Anders. Varsågod Anders. Tack ska ni ha. Det här var en Omas perlåt, en helt vanlig Transtrans-låt. Jag hade väl plockat ut lite låtar så här innan jag skulle upp och spela. Och så fick jag syn på någon i publiken som påminner mig om vad tråkigt det har varit att inte kunna träffas och spela. Vi brukar varje år träffas i Särna nämligen och ha lite låtkurs. Råkade se några deltagare här från den kursen, så jag tänkte ta en Spak-Erik-låt, en Älgar Anders blir det. Thank you.
tack. Det där var lite improviserat. Nu tar vi en till Västerdalslåt. Eller en Lima-låt tänkte jag ta. Ja, vad ska man säga om det ändå? Vi har lite hurv, lite olika hurv-varianter i Västerdalarna. Och det här är väl egentligen kanske en sån. Tack ska ni ha, det var det hela. Ja, stort tack Anders. Vi har ju haft ett kapell här tidigare ikväll. Det var ju mollkapellet härifrån Boda. Nu blir det ett till kapell. Ett Falubaserat som heter Elvings kapell. Leif och Ann Elving och Lars-Göran Weinberg kommer upp här. En stor applåd till dem. Ja, vad trevligt att vara här. Vi blev utan Staffan idag, han är ute och åker motorcykeln, så vi är på tre. Så är det. Och vi ska spela tre låtar, hoppas jag, när vi får igång allting. Och jag tänkte, första låten är en sån där låt som jag spelade väldigt mycket för typ 40 år sedan. Liksom, passar ju bra en sån här kväll. Det var väldigt populär då i Hälsingland
och även annorstädes. Så var man ute på spelarna stämmer så den spelas mycket och den spelas även fortfarande. Och det är en låt efter, som vi gör efter Anders Wallin i Bollnäs. Den går under namnet Trollet i skäkten. Sen har vi sköjat till den lite på tredjedelen. För det var nämligen en spelman uppe i Undersvik som heter Jonas Dahl som brukar spela tre repriser på den här. Så vi spelar tre repriser med lite eget arr. Vad säger du, Johan? Vi är 11-12-13. Ja, 15. Får vi testa lite? Hit bort. Du,
Jag tycker det är jättekul att komma hit till Boda. Vad vi har längtat efter det här. Och den här pandemin, alltså den, säga vad man vill av den, men man har i alla fall tänkt tillbaka lite grann på tider som var gått, vad som var före. Och jag kommer att tänka på alla goda minnen jag har haft från Bodastämman. Och just den här stunden att man var till slut tvungen att åka härifrån. Och man såg Boda försvinna bort i backspegeln. Det här blev en låt faktiskt. Det har kokat ner all den här känslan. Och det är faktiskt lite urpremiär. Och jag är ju inte från Boda, så jag kan inte säga att jag har gjort en Boda-polska. Men det är polska inspirerad av Boda. Så nu ska vi spela Med Boda i backspegeln. Vi spelar ju gärna lite Hjälsbo Emil Olsson-låtar och ingen spelkväll tycker vi ska sakna det. Så vi tänkte sluta vårt framträdande här med en utav Hjälsbo Emil som heter Sommaren. Thank you.
Jag hörde en tydlig instruktion i början av kvällen. Man applåderar tills de är av scenen. Var det inte så? Ja, ni kan ge dem lite när de går ner. Elvings kapell, tack så jättemycket. För kvällen en trio. Och vi får strax upp en till trio. En trio kullor. Det är Tepp Jenny, Tepp Ida och Jenny Bergman. Som kallar sig Jespiköllor. Och de får säkert förklara det strax. För några år sedan, välkommen upp ni. För några år sedan så var jag på konsert med min yngsta dotter Emilia som nu är 22. Hon har ju hört en del fiolmusik genom åren. Och så körde de här tjejerna igång. Och Milan satt så här bara. Och när de var klar så tittade hon på mig och så sa hon, pappa, fy... Hon var helt tagen. Så vi hoppas på det igen. Hon sitter i publiken. Varsågoda tjejer. Thank you.
Ja, det där var ju Brännvinspolskan. Det finns ju en klassisk inspelning med Nylandspojkarna som spelar den här när de var hem från sitt besök. Eller, vad säger jag? De besökte Sverige. De emigrerade ju till Amerika. Men ja, vi Jesper Köller, vi kommer ju från Gärdsjöbyarna. Det är det Jesper Köller betyder. Flickorna från Gärdsjö. Och, men vi gillar ju jättemycket att spela Bingsjölåtar, så att det blir några sådana här nu. Så att vi fortsätter med en långdans från Bingsjö. Så mycket. Kände ni att det kom några droppar? Nej, vi låtsas att de inte är här. Ja, vi har en liten låt kvar. Och innan vi tar den så skulle jag vilja tacka Boda Hembygdsförening. Vilket fantastiskt program om man tittar på 40 år av alla inslag som har varit här. Vi har varit med också ända sedan start, fast då var vi små. Och vi bor ju nära, så att man har kunnat slänga sig iväg fast att man har hållit på med hö eller vad det nu kan vara en måndag kväll. Fantastiskt lyxigt att ha det så nära. Så tack för allt. Och vi avslutar med en tokpolska från Bingsjö.
Jesper Täpp Jenny, Täpp Ida, Jenny Bergman. Fantastiskt. Alltså en sån här kväll när man får en kavalkad av artister, så känner man ju varje gång att de här skulle man ju ha en alldeles egen kväll, bara hela dem hela tiden. Men samtidigt får man se det som en förmån att det är sån otrolig variation. Nu ska vi få höra en solospelman. Jag hoppas att vi har i startgrupperna här, då är det Pers Alexander Olsson. Välkommen upp, Alexander. Hallå! Jag hörs bra i alla fall. Ja, det var ju ett tag sedan man stod på en sån här scen. Lite nervös ändå. Men jag tänkte att det är ungefär ganska precis ett år sedan som min far Pers Hans gick bort. Så jag tänkte att jag skulle spela lite låtar som han har gjort. Och då börjar jag med en skridskopolska. Jag skulle få ärva ett par skridskor från Mikael Bröms son. Och då ville han inte ha något betalt av pappa, utan han ville ha en låt. Så då blev det en skridskopolska som försvann lite. För pappa spelade den aldrig. Och sen så hade Mikael en gammal inspelning kvar som han skicka till mig, och det är jag glad för det är en väldigt fin låt. Tack. Sen ska jag fortsätta med en låt som han döpte till Botäckshagen. Det finns stället som heter Botäckt mellan Grycksbo och Falun. Och då var han ute hos en vän där. Han hade gjort låten, och den kompisen då undrade om inte den fick heta Botäckshagen. Och det fick den göra.
Jag tänkte väl avsluta med en låt som ja, jag har nästan aldrig spelat den förut. Tills ja, jag var i Rättvik och så var Joel Bremer på besök lite grann, och så började han fundera över den där hästbiten. Och den finns med i pappas nothäfte, så jag kollade där. Och så var det någonting som inte fick ihop riktigt där, så tog mamma fram en gammal inspelning med den där låten. Och ja, vi kom väl på igen att det var en väldigt bra låt och ville spela den. Så vi spelade den lite och tänkte att jag spelar den här också. Så hästbiten.